på kanalen. Jag är så himla taggad på att köra igång. Men innan vi tar och kör igång dagens video så tänker jag att ni får inte glömma att gå ner och trycka i prenumerera-knappen för att inte missa kommande videos. Och nu till själva serien då. Jag kommer nu i 14 dagar att lägga ut en vegansk middag, ett veganskt middagstips varannan dag nu i 14 dagar. Så ni kommer efter dessa 14 dagarna att ha hela, jag ska säga, 7 stycken veganska, förhoppningsvis kanske nya recept att testa på och göra det hemma. Jag har aldrig testat på att göra någon av dessa recepten tidigare, så det ska bli väldigt spännande och jag har verkligen valt ut recept som jag tror kommer vara riktigt goda. Och jag kommer vara 110% ärlig med vad jag tycker om recepten. Har jag hittat ett recept som jag inte gillar, då säger jag det. Och har jag hittat ett som är top notch, då säger jag det också självklart. Så vi ska ta och köra igång. Idag så kommer då avsnitt 1 och om 2 dagar, alltså på onsdag, så kommer avsnitt 2 släppas och på fredag kommer avsnitt 3 släppas och så vidare. Så idag så ska vi ta och göra vegansk tacos. Och kanske inte supersvårt, tänker de flesta av er, för det är bara att ta tacobröd och lägga i lite gurka, lite paprika, lite majs och annat. Men vi ska göra det lite svårare för oss. Vi ska ta och göra vårt eget veganska tacobröd idag, tänker jag. Så det ska bli väldigt spännande. Jag kommer göra halva receptet på det här, för annars så blir det 15 stycken tortillabröd. Och jag tänker att det blir nog lite mycket. Så jag kommer göra hälften av det här helt enkelt. Och för att göra dessa tortillabröd så behöver vi enbart 5 ingredienser. Så jag har mätt upp här 2 deciliter vatten för att göra då hälften av receptet. Vi behöver även bakpulver och vi behöver olja och jag valde då att ta rapsolja. Och sen mjöl och salt. Jag har ju som sagt redan mätt upp vattnet. Det är 2 deciliter vatten som vi ska ha. Och sen här efter så är det bara att lägga in resten av ingredienserna. Så vi börjar med vetemjölet och då ska vi ha 2 teskedar till ett fullt recept. Eller så här, ett helt recept för 15 stycken. Så vi tar 1 tesked bakpulver. Och så ska vi även ha då vår olja. Och det står bara olja i receptet, så man får nog ta vilken olja man vill. Vi hade rapsolja hemma, med berikad med D-vitamin till och med. Fina grejer behövs så här på vintern. Så vi ska ta 1 matsked med lite rapsolja. Sen ska vi ha 1,5 tesked med salt. Och det blir väl typ 0,75 eller något sånt. Inte superbra på det här. Så nästan en hel tesked med salt, inte riktigt. Men sådär någonting. Och sist men inte minst, vetemjöl. Så tar vi då 5 deciliter av vetemjölet, häller i här. Så nu ska vi bara ta och röra ihop det här till en smidig deg. Så antingen kör man 5 minuter för hand, eller så kör man lite längre i en bakmaskin helt enkelt. Så att jag tänker att vi kör för hand idag. Och jag tänker att under tiden som jag knådar degen här nu och försöker få den smidig och ja, så vi kan arbeta bra med den, så kan ni jättegärna gå ner och trycka i prenumerera-knappen, för det stödjer oss jättemycket här på kanalen. Plus att ni, annars så kommer ni missa de kommande recepten helt enkelt. Ja, gå jättegärna ner och trycka i prenumerera-knappen. Sådär, nu är det dags att låta degen vila i ungefär 10 minuter. Så det ska vi göra och sen ska vi ta och dela upp den. Så antingen kan man låta den vila nu 10 minuter eller så kan man baka den på kvällen och sen låta den vila i kylen över natten. Om man skulle vilja göra detta typ som en frukost eller något sånt. Det funkar ju superbra det också. Sådär, degen är färdig. Jäst kan man väl inte riktigt säga, för det är ingen jäst i den. Jag vet faktiskt inte varför den ska ligga och vila när det bara är bakpulver. Kanske att det har någon effekt, jag har ingen aning. Men det stod i alla fall att det skulle vila 10 minuter, så den fick vila 10 minuter. Nu ska vi ta och dela upp den här i 15 delat på 2. Blir ju typ någon 7 där någonstans. Så ungefär 7 stycken små bollar. Thank you.
Som ni såg så blev det inte riktigt 7 bollar, utan jag gjorde 6 stycken istället, för att jag tror att de kommer bli alldeles... Oj, gud, var vi nära på att missa en truppen. Men jag tror att det kommer bli alldeles för små små degklumpar om jag gör 7 stycken helt enkelt. Så jag gjorde 6 stycken. Nu ska vi låta de här vila igen. Så jag ska ta fram en bakduk, tror jag det står. Och sen så lägger vi undan de här, så ska vi få vila i 10 minuter igen. Nu är det äntligen dags att börja kavla ut dem. Så jag tar en av dem, låter de andra ligga kvar och vila helt enkelt. Skönt! Så nu ska jag ta och kavla ut det här på ett mjölat underlag. Så jag tar och bara strö ut lite mjöl så här. Tänk att det behövs inte så jättemycket, för att det känns ändå ganska helt okej liksom. Så. Så ska vi ta och kavla ut det här till en tunn tortillabröd helt enkelt. Alltså det blir ju inte superrunt om man säger så. Men inte riktigt. Jo då, sådär. Det är inte superrunt längre, men det är borta. Och jag tror att man bara kan dra ut det lite grann så här. Vi ska ta och hetta upp stekpannan nu. Så det blir lite så här. Vi får variera lite mellan att se mig och lite mellan att göra det. Eller se det som jag gör, för att det är inte så lätt att filma annars. Så nu står det att vi ska ta och hetta upp stekpannan. Så vi har en stekpanna här. Och sen ska vi pensla den med olja. Men jag tar och använder mig av den här. Det är sån här spraymarkapär. Så att jag bara sprayar dit istället. Så tror jag att det blir minst lika bra. Så vi tar och hetta upp den här. Och sen så är det dags att lägga på vårt tortillabröd. Så cirka 1 minut på vardera sida här nu. Så är det meningen att det ska vara färdigt sen. Så... vi hoppas på det bästa. Det här blev ju inte superbra. Och det är det som är så himla bra med just den här serien. Klarar jag av det så klarar ni också av det. För att jag är verkligen amatör på det här. Så att, ja. Men vi hoppas på det bästa. Ungefär 1 minut på denna sidan. Sen vänder vi in dem. Och så kör vi 1 minut där också. Och sen så ska det vara klart. Så får bli bra, den får ju som sagt inte bli för hård heller. Så att den får ett lite färg på undersidan. Och sen så tänker jag att vi tar och lägger den där. Och så lånar vi den här bakfilten. För att den ska ta och ligga där över nu. Hålla det varmt, I guess. Så kör vi vidare med resterande. Tacobröden är nu klara och ligger här under duken och väntar. De blev betydligt mindre än vad jag hade förväntat mig. Så kanske att jag hade skulle gjort helsats helt enkelt ifrån början. Men det är lätt att vara efterklok. Så att om ni ska göra detta, gör helsats även om ni vill ha lite färre bröd. Så kan ni få dem lite större, slipper man få de här fjuttiga bröden som jag fick nu. Men nu ska vi ta och göra själva tacosen. Och till det så har vi då självklart vår veggofärs. Den här brukar vi använda, alltså typ alltid. Den är så himla bra att gå och ta direkt ifrån frysen utan att allting sitter ihop som vanlig färs annars gör. Vi ska även ta och ha lite champinjoner och majs, paprika, gurka och sen även lite imat fresh till. Det är ju istället för då crème fraîche för er som brukar ha det till ett tacos. Det är supergott. Sen ska vi steka själva veggofärsen i lite rapsolja och då hälla i den här tacokryddan. Så man behöver inte göra det krångligare än så. Självklart så kan man ju byta ut ingredienserna till typ vilka ingredienser man vill. Om man vill ha lite vegansk ost i skulle man också kunna ha det. Eller om man tycker om att ha annat i. Det här är de sakerna som vi typ alltid har i vår tacos.
Så jag tänker att jag gör en helt vanlig tacos som vi brukar göra, fast vegansk. Så ja, vi tar och häller i lite av vår veckofärs. Sådär. Så det är supersmidigt. Nu har vi plattan redan lite varm sedan tidigare. Så nu ska vi bara ta och bryna på färsen här lite grann. Och sen är det dags att börja dela även lite grönsaker och sådär. Vi nu allting upplagt, så vi har paprika, vi har gurka, majs, champinjoner, vår imat fraiche och taco färsen och sen våra hemmagjorda tacobröd. Så jag är så otroligt taggad på att testa det här nu. Jag tror att det kommer bli supergott faktiskt. Jag är lite besviken på hur små bröden blev. Det är väl det enda, men annars så ser de jättegoda ut, så att jag tror inte att det kommer vara liksom. Jag tror det kommer vara väldigt gott, men det kommer bli svårt att få plats med allting i bröden, om man säger så. Men vi ska ta och duka, för klockan är 4:10 nu, så Daniel är nog på ingång. Och sen så tänker jag att för att få en mer ärlig recension så kommer han självklart vara med och bedöma allting som jag lagar nu. Så ni kommer få en recension på både vad jag tycker om maten och vad han tycker om maten. Så nu har jag, eller vi båda, lagt upp. Så här blev det. Det får som sagt inte plats så där supermycket i de här bröden. Men ja, så vi ska se om det ens går att få ihop dessa nu. Det är tjockare kanske. Ja, jag kablade ut dem och sen när jag skulle ta bort dem så blev de så. De bara drog ihop sig. Mm. Ja. Inte det enklaste, men... Så här, svårt att prata när man har mat i munnen, men jag tycker faktiskt att de blev ganska helt okej. Man skulle gjort dem lite tunnare. Och sen, som jag sagt typ 1000 gånger nu, att man tar och gör hela satsen istället för att få dem lite större. För det blir liksom inte världens största tacos när man gör så här. Men det funkar. Man får helt enkelt ta lite fler istället. Så jag tänker att vi i varje avsnitt ska betygsätta maten som vi lagar ifrån 1 till 10. Så 1 är ju typ katastrof, det är ju bränt och det smakar förfärligt helt enkelt. Och 10 är typ top notch, det smakar, ja, typ det godaste man någonsin har ätit. Nej men alltså, ni förstår vad jag menar. Så ifrån 1 till 10, och jag skulle betygsätta den här på en typ 7 kanske, för att de blev lite tjocka, precis som du sa. Och sen, de blev lite små också, man fick inte plats med så jättemycket i dem. Men annars så smakade det som en helt vanlig tacos typ. Ja, jag håller med. Så vad ger du för betyg? Det blev en 7 också. Ja, en 7. En stark 7 fick de här. Så vi ska ta och sätta oss och käka upp nu. Så får ni inte glömma som sagt att gå ner och trycka i prenumerera-knappen så att ni inte missar kommande avsnitt här i serien. Och kommande avsnitt på kanalen helt enkelt. Så får ni ha det så himla bra så länge, så syns vi snart igen i en ny video. Ha det bäst! Hejdå! Hejdå! Så, då får du klippa in sen.